Nej, men det är såklart jätteskön känsla. Alltså både vinst och säsongsbästa och så. Supergött. Jag pratade lite med din tränare Holm här innan och han sa att risk är att man firar för mycket vid de här typen av bragder om man vill sikta högre. Hur känner du själv med det? Nej, men jag känner ju att det, idag var det lite speciellt tävling eftersom att jag rev på 95 och sen så var det omhopp och vi fick hoppa om segern, vilket gör att jag hoppar 93. Men det är ju fortfarande att jag kände att jag var nära på 95, så jag känner att jag vill bara hoppa igen, jag vill bara hoppa mer. Så att det känns verkligen bara ge mig fler tävlingar. Känns 95 nära just nu? Ja, men det gör det. Jag fick bra försök på det idag och jag känner att det är en centimeter mer än mitt personbästa, så det är en höjd jag vill ta. Så att det känns gött och nära. Det var lite snack om att det var en lite snematta här idag. Kände du av det själv? Ja, man får vara lite mer noga på inmätningen liksom, när man mäter ut sin ansats. Så att man är medveten om att mattan är sned, så behöver ens ansats också vara sned. Så att man mäter rakt fortfarande. Alltså rakt i förhållande till mattan fast den står sned. Ja. Men räta linjer. Det var ingenting som stod i vägen idag? Nej.